Tack Anders. Hej Vinterträdgården. Mår ni bra? Ja! Inte? Ja, men då går jag in. Mår ni bra? Ja! Så ska det låta. Här i min hand har jag såklart motiveringen från New Skin. Och jag har också en mailkorrespondens från Christer. Jag frågar hur mycket tid har jag på mig på scenen? Christer skriver ungefär 5 minuter. Så jag kommer att ta 5 minuter. Oj, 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 ja. Jag hoppas det är riktigt okej. Okay. Säg inte riktigt va? Nej, men skämt åsido. Valet från New Skin har fallit på en ledare som åtnjuter ett stort förtroende och respekt från hela sin organisation och som genom åren har lyckats med att bygga upp en solid verksamhet i många länder, inte bara i Sverige men också i utlandet. Han har gjort det här utan att tappa fokus på individet och det tycker jag är väldigt viktigt i vår bransch. Personen i fråga har en bakgrund som professionell tennistränare, men när han introducerades för New Skin på 90-talet så sa han direkt: det här ska jag göra resten av mitt liv. Jag kanske ska träna lite tennis då och då, men det här ska jag göra resten av mitt liv. Han är en sann entreprenör, initiativtagare och inte minst en fantastisk inspiratör för sitt team och alla samarbetspartners, också oss på kontoret. Och vi är en partner, det ska ni komma ihåg, ni som är här från corporate. Vi är en partner och vi är i samma båt som alla våra distributörer. Så ge er själva en stor applåd, för att det tycker jag är viktigt. Inte så många från corporate här idag. Vår vinnare har också förmågan att förmedla verksamheten och företagets strategi på ett väldigt professionellt och ärligt sätt. Under snart 20 år har han bidragit till ett mycket starkt ledarskap och engagemang bland våra distributörer. Han åtnjuter därför en stor tillit och respekt hos många säljledare i New Skin, både i Sverige och i utlandet. Det är med mycket, mycket stor glädje att vi kan framhäva en så stor ledare här idag och en så god representant för branschen inte minst. Han har verkligen bidragit till att leda New Skin dit det är idag. Vår vinnare av detta års Direct Selling Award, Niklas Österberg. Niklas skulle inte vara här. Jag är otroligt stolt. Jag är en av hans kollegor och också nära vän. En av många människor som jag har träffat genom den här industrin, och det är ju det som är så fantastiskt att vi alla här inne representerar en industri. Jag tycker vi ska jobba mer och mer tillsammans. Vi står för ett varumärke, vi har en annan väg, en bättre väg, och vi behöver sprida det här budskapet allihopa. Niklas är en av de fantastiska ledarna som jag har mött under den här resan med New Skin. Och det är en stor ära här att ta emot det här priset. Jag tror att vi också har en liten kort film där Niklas själv får tacka för priset. Tack så mycket. God kväll! Wow! Det känns fantastiskt stort att vinna detta pris. I södra Europa är denna helg då min far fyller 75 år. Om detta pris handlar om ledarskap, vilja, kämpa glöd, så måste jag tillägna det här priset till honom. För allt jag har lärt mig under åren har jag fått av min far. Tack New Skin för alla fantastiska år som partner och all framtid vi kommer att ha tillsammans. Tack alla andra partners i rummet som vi är i samma industri, vi är i samma båt. Vi måste kämpa tillsammans och det gör vi och vi gör ett bra jobb. Ha en trevlig kväll och skål till alla. Cheers. Niklas Österberg, lite musik på det. Tack. Och som sagt, var som har mottagit priset så fick Peter de Klerk ta emot priset. Och det är då Marcus Devenius som där ställer de sig redo naturligtvis för att bli fotograferade. Vi tar väl lite musik bakgrunden va? Medan de står där fram och ger en stor applåd.